Det samtal vi ska lyssna på nu är då ett för jäkla, eller för gott, vilket gött väder vi har. Skrängman får in så många gånger som möjligt. Och då han får 2 poäng för om han får in en liten, ett jäklar också. För jäkla gött väder, då får han 2 poäng. Och varje poäng illustreras med ett pling. Ja, men gud, måste vi spela upp det här? Ja, det är jätte. Åh nej. Tryck på knappen här nu. Är det nödvändigt? Ja, det är jätteroligt. Pocketshot, Moa. Ja, god morgon. Jocke heter jag. God morgon. Tjena. För jävla gott väder idag, du. Ja, visst. Eller hur? Vilken äta på pockettoppen här? Vad sa du? Vilken äta på pockettoppen? Det är snabba cash, Slatirus. Ja, det är grymt gött väder idag, du. Vad ska du göra åt det då? Ja, men det är gött att jag ska åka till Danmark idag sen, nämligen. Ja, vad kul. Härligt. Det är gött väder där också. Ja, det tror jag säkert. Kanske är ännu bättre. Får man 11:e boken gratis hos er där? Ja, gött, det stämmer. Idag. Ja. Ja, är poängsystem då? Ja, precis. Man får en stämpel för varje bok. Jädra gött väder idag. Ja. Är det? Okej, då får du gå ut och njuta i solen då. Ja, men tycker inte du det är gött väder idag? Jo, absolut. Ja, men jag sitter ju här inne. Och det ska bli gött väder i helgen också. Ja. Ska du göra. Okej. Okay. Hur många böcker har Läckberg på topplistan för jädra gött väder idag? Nej, hon har faktiskt inga på topplistan hos oss. Inte någon? Nej. Gött väder tycker hon också är gött. Ja. Okej. Okay. Men är det någon som har handlat hos er idag för gött väder idag? Ja, det är en del. Ja. Hur många då? Gött väder idag? Ja, du, det är ganska många. Ja. Vad ska du göra i helgen? Gött väder idag? Håller du på att räkna gott väder, eller? Va? Det låter som att det ringer varje gång du säger gott väder. Nej, det är ingen som gör det på gött väder idag här alls. Nej. Okej. Okay. Men du, då får du ha det så jättebra. Ja, men okay. Det är gött väder. Ja. Gött väder idag. Ja, tack. Hej. Hej då. Är det slut där? Det var roligt. Ja, det var hemskt. Herregud. Oj, jag är alldeles röd i ansiktet här nu. Jag gråter. Var det sånt här vi höll på med förr? Ja, det var det. Ja, men det var ju en rolig tid, Ingmar, när vi ringde runt. Var det, du ringde runt. Det var ju väldigt många samtal vi hade med. Du ringde och sa, försökte flika in älskling så många gånger också. Ja, jag vet. Kanske vi kan gräva fram ett sånt samtal. Älsklingssamtal. Men direktören gillade ju aldrig det här. Han var ju inte alls på det här. Jag fick ju själv för de här samtalen. Mm. När det begav sig. Jag minns inte alls detta, vet du. Nej. Men har direktören någon humor? Nej.